Var ska den sitta då? Där. Var ska den sitta? Där. Där. God morgon på er, idag så är det tisdag. Klockan är 7:30 ungefär. Jag har duschat nu på morgonen och sen så sitter vi nu och äter frukost. Jag passade på medan Nelly ändå sov och Noah var vaken och fick leka med mig inne i badrummet. Mm. Så nu äter vi frukost. Och Noah ska ju till förskolan idag också, eller hur? Mm. Så vi måste göra ordning oss dit snart. Vi har sovit jättedåligt i natt alltså. De har vaknat hela tiden, alltså Noah gick upp typ 3 gånger i natt. Och sen liksom tajmar de ju inte, så att då när Noah gick upp så sov ju Nelly. Och sen då när jag precis hade somnat, då vaknade Nelly och skulle ha mat. Så att det var helt... Alltså vi har sovit jättedåligt i natt. Så därför kände jag att jag behövde duscha nu, så att jag kanske orkar med någonting när han är på förskolan idag. För det enda vi har planerat idag är att 1 ska jag till banken. Så då är det 1 timme som försvinner. Så det är liksom bara 4 timmar jag kan hålla på här hemma. Och jag funderar på om jag ska sova och vila och sånt där idag. För att jag känner mig inte helt 100 nu när man liksom har sovit så himla dåligt. Då känner jag mig jättesjuk egentligen. Alltså så här, jag har ont i halsen. Jag känner mig så här torr i halsen typ. Och bara tycker så synd om mig själv. Ja, så nu ska vi bara äta och sen ska vi fixa ordning oss. Noah har fått på sig kläder. Vad har du på tröjan idag då? Är det bilar? Ja. Ja, och sen har vi grävmaskinen på strumporna. Ja. Ja, där var grävmaskinen. Där ja. Och Nelly har den här outfiten idag. Jättefin. Nu är det någon som börjar bli lite hungrig. Ja, och Nelly är leopard. Ja. Så att jag ska mata henne nu och sen så ska vi faktiskt ta och bege oss till bilen. Nu så är vi redo att åka till förskolan. Nelly sitter där. Noah ligger på golvet här. Men han är redo och kläderna på sig. Så nu ska vi gå, Noah. Ja, nu går vi till förskolan. Får du lämna leksaken hemma, ja. Vi var på McDonalds igår, bara för att vi ville ha en ny bok. Men då var böckerna slutsålda, så då fick jag en sån där jättetuntig leksak. Men den verkade ju gå hem nu i alla fall, han tyckte inte om den igår. Oj. Noah är ju lämnad på förskolan, Nelly ligger nu och sover i sängen. Jag har sett och redigerat en video som ska upp idag. Och nu tänkte jag faktiskt bara gå in och lägga mig i sängen med Nelly. Kanske somna lite eller kolla på serie. Jag har inte riktigt bestämt mig. Jag är så jäkla trött idag. Så att någonting sånt blir i alla fall. Bara vila nu. Nu så håller jag på att värma pajen. Jag tänkte faktiskt sminka på mig lite sen nu när vi ska till banken. Bara lite ögonbryn och fransar tänkte jag. Så man känner sig lite pigg och fräsch. Alltså jag är så himla trött idag. Det är helt sjukt efter den här natten alltså. Jag vet inte om jag berättade varför Nelly såg så dåligt i natt. Men hon började bli snorig i näsan. Så att hon kunde knappt andas i natt. Vilket var jättejobbigt. Så hon ville liksom inte ta bröstet. Och hon ville liksom inte ha nappen. Utan hon bara försökte liksom andas typ. Så hon har sovit hela dagen nu. På morgonen sov hon också väldigt, väldigt mycket innan vi lämnade Noah. Och det är väl bara för att hon har sovit jättedåligt i natt. Nu kan hon andas, hon är inte alls snorig. Så jag vet inte vad det var som hände i natt. Liksom. Varför hon var så snorig i natt och varför det inte är någonting nu. Utan nu är hon ju typ helt frisk. Hon bara ligger och sover då. Sådär, så att jag ska faktiskt ta med mig pajen in till sovrummet. Och lägga mig där och mysa med henne och äta. Sådär, för klockan är 11:30 nu. Så om en timme så måste jag mata henne och sen ska vi typ ta bilen till banken. Och sen är det möte där en timme ungefär och sen hämta Noah. Jag funderar på vad vi ska göra på eftermiddagen. Om man kanske ska gå till lekparken beroende på hur vädret är. Men då vill jag fråga min mormor, alltså Noahs och Nellys gammelmormor om hon vill följa med. För då kan jag liksom leka mer med Noah än om jag måste liksom släpa med mig vagnen som Nelly ligger i och allting. Så att jag funderar på om jag kanske skulle göra det. Så att vi i alla fall gör någonting nu på eftermiddagen också. När han ändå har varit på förskolan och vi bara har varit hemma hela dagen. Men först blir lite mat nu då. Jag börjar bli väldigt, väldigt hungrig. Så att det är bara typ 3 minuter kvar i mikron och sen så äter jag. Vi är redo för att åka till banken nu. Nu bara packa in Nelly i bilen. Och sen till banken och sen ska vi åka hem till Noah på förskolan. Mm. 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 Mm.
Ska jag med fart? Har du babblarna blöjor? Nu ska vi se. Jag det finns kvar där. Jag tror det var fler. Ska du skratta lite då? Nej, jag kan inte skratta jämnt eller. Vi skrattar lite nu. Mötet på banken gick jättebra. Det jag skulle göra på banken var att jag skulle öppna ett sparkonto åt både Noah och Nelly. Så nu ligger det på en fond. Så jag sparar pengar till dem liksom tills de blir 18. Och sen så gick vi till lekparken och nu är vi hemma. Och min mormor har precis gått hem. Nelly somnade typ nästan i sängen nu tror jag. Ja, vi läser Greta Gris. Nej! Åh oh, nej, pappa Gris! Tappa stubben. Åh nej. Han fick en ny bok igår. Så det här är Gretas trädkoja. Åh nej. Ska vi läsa den, Noah? Ja, nu läser vi boken nu. Hej då. Vi ska i alla fall snart ha att äta för klockan 25. Nu så ska vi äta lite. Det blir rester från i söndags. Det är kyckling och potatis och morot i ugn. Ja, mamma tycker jag ser ut som en köttbulle, men det gör inget för de är så goda. Mamma tycker jag ser ut som en köttbulle, men det gör inget för de är så goda. Vi kan göra mer snart, vi ska äta nu. Du ska få lite ketchup, det vill du ha på. Och jag ska ta bea, och sen har vi vatten. Min fina tjej ska få bada lite nu. Noah har gått och lagt sig. Så att nu blir det ett bad för Nelly. Skönt. Alltså hon älskar verkligen att bada. Hon är så nöjd här. Ja, fin du är tjejen. Skönt. Nej, inte länge till. Nej. Nu får vi snart åka upp då. Du har badat jättelänge nu. Ja, så skönt. Nybadad skit. Nu ska du få blöja och pyjamas och sen ska du få gå och lägga dig. Noah har ju somnat och Nelly har badat. Så att nu tänkte jag faktiskt bara lägga mig i sängen och kolla på serie. Så jag tänker att vi fortsätter igen imorgon. Ni kanske redan har listat ut så ska vi baka nu. Jag har varit och köpt lite bakgrejer nu på morgonen. Noah är lämnad på förskolan. För jag tänkte börja baka kolakakor idag. Bland annat till dopet som jag planerat att jag ska ha med Nelly. Och liksom frysa in i frysen då. För nu, alltså ja, kakor går ju att frysa in. Särskilt sådana där kolakakor och sånt. Så jag tänkte börja baka det. Nu, jag ska kolla receptet också, tvätta händerna och sådär. Men Nelly sitter kvar i sin stol än så länge. Så jag ska ha smör, socker, vaniljsocker, sirap, vetemjöl och bakpulver nu. Skulle bara ta 30 minuter så jag redan startar ugnen. Så att det här kommer gå jättefort. Klockan är redan 9:30 nu. Så jag tänker att vi kör igång med det här och sen kan man ta det lugnt resten av dagen. Remember the day you fell in love again. Every time she would cry on my shoulder, I was here all along trying to save her. He asked me to come back, but we're not quite right. Every time she would cry on my shoulder, I was here all along trying to save her. And now you're telling me that it was not enough. I told you that some months ago, but guess it didn't count. I'm here for you, you know, even if I'm not around. Wake me up, I will try my best to make you feel alright. I know what you deserve, when no one showed you that. You deserve the world, and I know that love will someday come around. Kakorna är klara nu. De är lite varma så jag har inte hunnit smaka någonting än. Men alltså, de blev inte jättefina. Nej,
Det blev de verkligen inte. Alltså färgen tyckte jag om, men alltså jag såg nu när jag filmade här liksom lite att jag skulle skärta mer sneda liksom, men det är som det är. Nu får de se ut så där. Förhoppningsvis är de goda i alla fall. Just det, ugnen skulle jag stänga. Som sagt, jag hoppas i alla fall att de är goda. Vi får smaka sen när de har svalnat. Jag har fått hem ett paket från Chiquelle. Och den här delen av videon är faktiskt ett samarbete med Chiquelle. Rabattkoden 20AmandaW ger dig 20% rabatt på nästan allting. Förutom Ria och Beauty. Och den gäller från och med idag i 5 dagar. Ja, nu tänkte jag att vi skulle öppna paketet och testa kläderna som är på. Så jag är så himla spänd inför det här. För det här är ju första samarbetet efter graviditeten. Så jag hoppas att kläderna passar i den storleken som jag har beställt. Åh herregud. Här har vi en tröja som ser väldigt konstig ut. Nu när man håller upp den så här. Men det här är ju liksom baksidan, man knäpper här bakom vid typ nacken. Eller ja, det behöver man ju inte knäppa heller för den sitter liksom så. Annars så man bara trär över huvudet. Så att så här ser den ut. Den är ganska kort. Men jätteskönt material, alltså det är jättestretchigt och liksom så här lent. Inte alls stickigt eller någonting, utan den här var jätteskön. Och det här var one size. Så vi får se ifall jag får på mig den. Vi testar. Så här sitter den på. Alltså så himla skön och stretchig. Jag trodde faktiskt inte att jag skulle få på mig det här. För att det här resåret sitter åt mer än resten av tyget. Men det gick ju faktiskt. Jättefint tycker jag. Nu har jag bara gravidbyxorna på mig fortfarande. För att jag inte hunnit beställt andra nya byxor. Men tänk dig den här tröjan bara med ett par jeans. Högmidjade jeans. Skit. Snyggt. Alltså jag älskade verkligen. Det här också, att det går upp precis här. Nu ser man ju BH-banden lite granna. Men, alltså, så himla snyggt. Nästa plagg är en klänning. Den hade inte lika mjukt material. Det här är liksom så här mjukt och fluffigt. Det här är någonting annat, jag vet inte hur jag ska beskriva det. Men jätte stretchigt. Ja, som sagt, det är en klänning. Som ser ut så här. Den är ribbad, om man kan se. Ja. Så ser den ut. Den här tog jag i storlek L. Kan den passa? Vi får väl se. Här så har vi klänningen. Alltså, jag tyckte verkligen om mina former nu i den här klänningen. Nu ser man ju BH-banden igen. Men man får väl ha en sån här BH istället för med band uppåt. Men den här tyckte jag jättemycket om. Den sitter ju tight. Alltså det känns ju som ett korvskinn, men alltså det var inte obehagligt tight, utan det sitter ju liksom skönt. Typ som träningsbyxor som sitter tight eller liksom någonting så här. Jätteskönt verkligen tycker jag. Som sagt, jag älskar ju också det här att det går upp liksom här borta. Jag vet inte, men jag tycker att det är jättefint, så kan man ha något stort halsband eller någonting. Det var en jättefin klänning, alltså den här tyckte jag jättemycket om. Men nu tar vi nästa plagg. Här har vi en svart topp. Den ser ut så här. Jättekort, så du täcker ju typ bara brösten och lite ner på magen. Den här är jag också tänkt till ett par höga jeans. Skitsnyggt. Jag tror att jag redan har den här i en färg faktiskt, i typ beige eller någonting. Men nu har den kommit in i svart också. Och så det finns jättemånga olika färger på den här. Jag tycker verkligen, verkligen om den. Och materialet är jätteskönt och stretchigt. Så att vi testar. Så här sitter den tröjan. Nu tog jag ner byxorna lite för att ni ska se hur kort den är. Jag har ju en tatuering här. Så den täcker ju inte, den satt ju typ så här nyss. Så den täcker liksom inte så, men jättefin. Älskar ju de här på armarna. Man kan ju välja hur man vill ha dem. Sitter inte alls tight någonstans, utan det finns ju utrymme liksom så här stretchigt och allting. Så här ser det ut bak. Och jag hade i storlek 40. Alltså den är så fin. Jättesöt liten topp liksom. Sista plagget jag har är verkligen perfekt nu till hösten. En stickad tröja och kolla detaljerna. Det är små, vad heter det? Bara alltså så här stenar, diamanter typ ser ut som. På hela tröjan. Jätteskön också, inte alls stickig. Alltså det jag hatar med stickade tröjor är att de alltid sticks. Men inte den här. Den är jätteskön och bara mjuk. Även fast det sticker ut så här. Jag tror man kan se, det sticker ut så här hår och allting. Då brukar de vara stickiga, men inte den här. Den var jätteskön. Den här tröjan är inte riktigt jag. Alltså jag brukar aldrig ha så här hög krage.
Den är lite, ja, ni ser den är inte liksom ännu mer till magen, slutet här. Så den är lite halvkroppad. Armarna är lite så här pösiga som ni ser. Alltså den är ju väldigt, väldigt snygg. Men jag tycker inte att jag passar i så här hög krage. Tyvärr, jag vet inte vad ni tycker. Det är kul att testa kläder som man inte liksom är van med att ha. Alltså jag skulle ju aldrig testa en sån här tröja i butik till exempel. Men jag vet inte riktigt. Den är ju jätteskön och varm känner jag också. Så den hade ju varit perfekt nu till hösten och vintern med typ bara en skinnjacka. Jäklar vad snyggt. I höst får jag då utmana mig själv till att bära lite högre krage. Slipper man ha halsduk på sig också. Men jätteskön och den är ju jättesöt. Men bara inte riktigt jag eftersom att jag aldrig har på mig såna här kläder. Men jag kanske börjar ha det efter det här. Det var alla kläder för den här gången. Och glöm inte min rabattkod 20AmandaW. Som ger 20% rabatt på hela Chiquelles hemsida. Förutom rea och beauty. Så använd rabattkoden. Gör det. Nu ska jag ta med den här jättevarma tröjan. Jag ska sätta mig och smaka kakorna som vi har bakat. Och väcka Nelly. Hon sitter och sover i stolen här. Jag ska visa. Alltså hur söt får man vara? Herregud, hon bara sitter där. Och jag känner på mina bröst nu att det behövs mjölkas lite. Så att det är dags att hon ska vakna nu. Så att hon får äta lite. Men vi kanske ska smaka kakorna på en gång nu då, innan jag slutar filma. Ja, de har ju blivit hårda nu i alla fall. Mm. Smakar inget speciellt. Nu så ska jag ta och äta lite. Det blir Fun Lights iste till. Och sen är det ju ja, potatis och morötter i ugn och kyckling och bea. Så nu ska jag gå in till Nelly och sätta mig i sängen och äta. Nu så ska vi åka till vårdcentralen och vaccinera mig idag. Andra sprutan för corona idag. Så det blir skönt att få det överstökat. Men jag tror att jag kommer bli jättesjuk ikväll nu. Hoppas inte det. Men vi får väl se vad som händer. Om jag blir sjuk eller inte. Nelly har precis fått lite mer mat. Vi ska vara där om typ 10 minuter. Så jag måste snabba mig nu. Och sen hinner vi precis hem innan vi ska åka hem på Noah sen. Hon kissade nyss ner hela sängen och hela sig. Så det blev en rosa försök på matchning här på kläder nu. Jag har typ fått mjölkstockning i det här bröstet. Det gör så jävla ont. Alltså herregud. Och jag hoppas att det går över. Jag har ammat nyss på det. Men det gör så jävla ont. Det bara sticker i hela jävla bröstet. Och ändå har de liksom inte varit sprängfyllda heller. Utan hon har ätit hela tiden. Så att jag fattar inte var det kommer ifrån. Jag börjar känna mig lite så här. Alltså varm och seg och bara vill lägga mig och sova. Så att jag blundade faktiskt 10 minuter nu innan vi skulle fixa ordning oss. Men nu måste vi snabba oss här tjejen. Ja, vi måste snabba oss och klä på oss nu. Vi ska vara där 10 minuter. Jag står här och babblar för. Så vi hörs sen. Jag har precis hämtat Noisen. Jag har ju tagit sprutan nu också. Som ni ser. Alltså, jag känner mig så jävla sjuk. Jag har så jävla ont i bröstet. Alltså mjölkstockning. Åh, det gör så jävla ont, jag vet inte vart det ska ta vägen. Men, nu så har vi någonting roligt. Eller hur, Noah? Vad har vi fått hem? Ett paket. Kolla. Jag vet vad det är för någonting. Ska vi öppna? Vet du, då kan du lägga bort dem här. Vi lägger bort sina tunnappen här. Så. Får vi öppna här då. Åh, nej men! Vem är det? Är det Pino? Ser du här? Kolla! Är det Pino? Alltså vi har fått en bok. Jag vann tävlingen Pino, alltså på Pinos hemsida. Så att, det där! Så vi vann boken Superhjälten Pino som jag skrev att jag. Att vi ville ha, eller hur? Ska vi läsa den? Ja. Vill du sitta knät? Ja. Kom. Det är Pino. Va? Superhjälten Pino. Ja. Vad har mamma där då? Aj. Jag hade ju tagit skruta idag. Aj, aj. Aj. Nu så ska vi väl ta lite mellis kanske. Tack så mycket. Vi ska ta lite. Ska vi... Nej, vi ska inte öppna dem. Nej. Då blir det troskydd överallt. Det vill inte mamma. Mm.
Vi ska väl äta lite mellis nu. Nelly sitter fortfarande i bilstolen precis här. Så att jag ska försöka ta av henne lite kläder. Och sen kanske hon fortsätter att sova. Men vi äter lite mellis också. För jag börjar få jätteont i huvudet nu. Men alltså det här med mitt bröst. Aj, alltså det är helt... Det är så spänt här, men ändå så finns det inte som... Ja, nu väckte du henne. Snäll du, älskling. Ja. Ja. Nu ska han stå så här. Hallå, hej, pussa lite, pussa lite. Alltså det är jätteont. Alltså, det finns knappt någon mjölk här, men det är... Nej, nej, försiktigt. Ja, så snäll du är mot henne. Det finns knappt någon mjölk, men det är skit ont alltså. Jag börjar få jätteont i huvudet nu. Varsågod. Bra. Vad gott. Tveksamt. De är rosa. Ser du det? Pappa! Det är gott. Ja, håret. Var de goda? Ja. Var kakan god? Inget svar. Ja, mamma äter också kaka. Pappa och de kommer snart och bjuder oss lite på pizza. Klockan är 16:30 så jag har hunnit städa i ordning här nu. Så jag tänkte visa hur fint det faktiskt har blivit. Köket. Jättefint. Här. Jättefint. Ingenting i soffan förutom en pyjama som han ska ha på sig ikväll. Sen så har vi sovrummet. Inga blöjor överhuvudtaget som ligger där. Använda blöjor alltså. Och sen här inne... Jättefint. Jättenöjd. Så nu är det klart. Ja. Får mamma gå på toa? Får mamma gå på toa? Tack. Så nu väntar vi bara på att de ska komma. Nelly har nyss vaknat ur sin stol. Och fick lite mat. Fortfarande ont i bröstet. Men det var nog bra att jag tog Alvedon och Ipren direkt vi kom hem. Och det var nog jättebra. För nu har jag faktiskt... Ja, mamma skit på byxorna. Så nu känner jag mig inte alls... Sjuk faktiskt, vilket är väldigt, väldigt skönt. God morgon på er, idag så är det dagen efter. Jag mår jättedåligt. I hela kroppen, har ont i armen såklart. Har typ lite feber nu på morgonen. Fryser jättemycket, så jag måste sätta på min tröja nu. Ja, och sen har jag mjölkstockning. Det gör fruktansvärt ont i bröstet fortfarande, så jag förstår inte. Det gör så ont, jag vet inte vad det har kommit för att det var kyligt ute igår. Så att det blåste lite på att jag inte liksom hade klätt brösten ordentligt. Jag vet inte riktigt, men vi får väl se. Jag är i alla fall jättetrött nu, så att vi ska bara ta det lugnt idag. Men tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att prenumerera, så syns vi igen i nästa. Ha det så bra, hej då!